Hej, i den här videon vill jag visa er vad vi måste tänka på när vi simulerar en frekvensgång eller gör ett AC-analys i LTSpice. Till det så tar vi först fram ett nytt arbetsblad för att rita upp ett vanligt lågpassfilter. Så vi tar ett motstånd som vi roterar och sätter på plats. Sen har vi en kondensator som jag placerar här. Så behöver vi en spänningskälla som vi hittar under components och sen voltage sätter vi ut här. Och så behöver vi också en jordpunkt till vår kets, den sätter vi dit. Och så ansluter vi alla komponenter till varandra. Som jag gör steg för steg här nu, så jag drar de här linjerna. Och här har vi vår filterkrets med en signalkälla. Jag väljer ett värde hos motståndet på 1 kilo ohm och kondensatorn på 160 nanofarad. Det ger oss en brytfrekvens på ungefär 1 kHz. Och så sätter vi ut att vår spänningskälla ska vara en AC-källa med en amplitud på 1 volt. Det som är intressant för oss nu är att göra en AC-analys, men för att veta vad vi ritar upp sedan så namnger jag de här noderna. Den här noden kommer att vara vår utgångsnod, så den heter ut. Och den här noden, högerklick label net, kommer att heta in. Så. Ingångssignal, utgångssignal, filterkrets. Vi simulerar kretsen och då ska vi som sagt göra en AC-analys, alltså den andra fliken här. Vi väljer en dekadisk svep och vi väljer att det ska vara 1000 punkter som SPICE räknar per dekad. Vi startar på en frekvens på 1 Hz och simulerar upp till 1 MHz som jag skriver som ett E6 här. Dag. Så där. Och SPICE är redan klar med simulering. Det ser vi eftersom fönstret poppar upp. Och så ritar vi upp utgångssignalen här. Och den ser ungefär ut som väntat. Vi har en rak linje här borta på 0 dB för låga frekvenser. Det är vårt passband. Och så har vi den här lutande raka linjen som går ner med 20 dB per frekvensdekad. Som är alltså övergången till ett spärrande beteende. Vi kan inspektera de här kurvorna lite närmare genom att vänsterklicka på texten vi ut här. Och då får vi upp den här markören som vi kan förflytta längs med kurvan. Och här nere har vi då ett fönster som öppnades som visar de avlästa värden. Där vi just befinner oss för både amplitud har vi här, fas och den faktiska frekvensen som vi ligger på. Just nu mäter den alltså på 47 kHz och sen amplitud på minus 33 dB och en fas på minus 88 grader. Vi ser också att den största delen av fasvridningen händer mellan en tiondel av gränsfrekvensen och 10 gånger gränsfrekvensen. Så om vi försöker leta efter vår gränsfrekvens som jag ska vara 1 kHz så kan vi faktiskt komma till 1,006 kHz. Och där läser vi av en amplitud på minus 3,06 dB och en fasvinkel på minus 45 grader precis som vi väntar oss. Här i passbandet så ser vi att det står mikrodecibel, det är alltså 0 decibel vid 9 Hz till exempel. Och fasvinkel på minus 540 milligrader. Ja. Men hur ser det ut på 10 kHz till exempel? Och där läser vi faktiskt av vår minus 20 decibel som vi väntar oss. Och på 100 kHz så kommer vi läsa av minus 40 decibel. Och på en megahertz längst där borta så läser vi av minus 59,8 eller minus 60 dB. Så långt så gott, men vad händer om jag
låter vår krets simulera en spänningskälla på 10 volt. Det borde ju inte spela roll för filtret, den ska släppa igenom faktiskt en tiondel vid 10 kHz och minus 20 decibel. Jag kör om simuleringen och det händer någonting märkligt. Det är nämligen så att vår gröna kurva här hoppade upp. Vår utgångssignal som vi ser här ligger nu faktiskt på 20 decibel i passbandet. Hur kan det vara? Varför är det så? Och om vi kommer ihåg vad decibel är för någonting, så är ju decibel ett logaritmiskt mått som är definierat som 20 gånger log av u ut genom u in. Det betyder en kvot. Förhållandet av utgångssignalen genom ingångssignalen. Men SPICE vet inte att vi relaterar våra mätningar till just spänningen i den här noden U-in. Så om jag ritar upp även U-in så ser vi att det är en konstant linje på plus 20. Istället så delar SPICE helt enkelt genom en volt och säger att ja, det här är 10 gånger större, alltså 20 decibel över en volt, båda ingångssignal och utgångssignal. Men vi kan faktiskt påverka SPICE och berätta för SPICE att vi är intresserade av just förhållandet av spänningen i ut delat med spänningen in. Om jag högerklickar på den här texten så får jag upp den här rutan, Expression Editor. Enter an algebraic expression to plot. Ett algebraiskt uttryck. Och det är faktiskt så att det står redan V i parentes ut, som betyder alltså spänningen i noden ut mot vår referenspotential. Men jag kan skriva upp ett algebraiskt uttryck som då är V ut genom V in och säga okej. Okay. Och då är vi tillbaka på 0 decibel. För här har vi en kvot av 10 volt genom 10 volt som är 1 som ger oss ett värde på 0 decibel. Sen kan vi hitta vår gränsfrekvens igen. Jag vänsterklickar och vi letar efter gränsfrekvensen. Och där ser vi att den ligger faktiskt fortfarande här på 1 kHz. Minus 3 decibel, minus 45 grader. Vi kan skriva in andra uttryck här också och vi kommer nog senare se exempel på andra uttryck där vi är intresserade av andra förhållanden eller algebraiska funktioner av våra simulerade signaler.